vaccinpass! Nej till vaccinpass! Nej till vaccintvång! Exit WHO! Exit WHO! Nej till NATO! Nej till vaccinpass! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Ja till frihet! Ja till frihet! Ja till frihet! Jag tycker att de här demonstrationerna är viktiga. Jag började vara med i demonstrationer uppe i Stockholm. Så jag har varit med på flera utav Frihetsrörelsens demonstrationer redan i mars, april, maj 2021. Och sen under hela 2021 och fram till den stora demonstrationen den 22 januari 2022 och så vidare. Så jag har varit med på demonstrationer och jag har varit med på några här nere i Göteborg också. Men det är alltid lite svårare att få igång göteborgarna. Så min avsikt är nu att försöka skrämma igång dem ordentligt. Jag kommer att ha en demonstration här en gång i månaden fram till maj. Det är ambitionen, så får vi se om jag lever upp till den. Och vad går den här demonstrationen ut på? Vad är det, går ut på att vi måste väcka människor, att vi är utsatta för ett enormt bedrägeri. Vi står ju inför det faktum att Världshälsoorganisationen vill ta vår frihet ifrån oss. Inte ens Jakob Forssmed begriper detta. Utan han stod på interpellationsdebatten mellan Elsa Widding och förstod inte vad hon sa, helt enkelt. Det var precis som att han var i en helt annan värld där han påstår då att vaccinet är säkert och vaccinet har räddat många liv och så vidare. Jag vill påstå att det är tvärtom. Vaccinet har dödat fler än det har sparat och det visar just Pfizers egna undersökning som de gjorde. Att det var farligare att ta vaccinet än ge fan i det. Och vaccinet är 13 gånger sämre, eller om vi säger vänder på det, att den som inte har tagit ett vaccin utan blivit sjuk i någon form av förkylning har 13 gånger bättre skydd än den som har tagit ett vaccin. Vi ser våra myndigheter och politiker uppmanar svenska folk att man ska vaccinera sig. Mm. Vad säger de om det? Lögn, bedrägeri. De har allierat sig med läkemedelsindustrin och jag läste någonstans att Jakob Forssmed skulle få någon välavlönad post inom WHO, tror jag det var. Jag har inte kommer inte hundra ihåg vad det var, men jag vet att han skulle få någon post eller någon utmärkelse där. Och de är korrupta. Vi kan ta den lilla statsministern vi har. Googlar man på honom eller duckduck.go istället, om man använder sig av den sökmotorn, ja då ser man ju att han finns med i World Economic Forum. Vattenfall är med i World Economic Forum. Magdalena Andersson är med i World Economic Forum. Bara googla och titta efter. Jag säger som Aida Reva brukar säga, lita inte alltid på vad jag säger, ta reda på själva. Jag bara försöker att peka i en viss riktning. Så får ni ta reda på själva vad som står. Och det ligger helt öppet, så det här är liksom inga hemligheter. Det är bara att ta reda på det helt enkelt. Vad är ett nästa steg? Vad är ett mål med de här demonstrationerna framöver? Att väcka människorna så att de förstår att vi måste lämna WHO. Vi måste lämna World Economic Forum, alltså våra organisationer och våra företag ska inte vara med i den organisationen. Vi ska inte vara med i FN heller. Och det visar ju sig att redan på Dag Hammarskjölds tid, så var det ju korruption inom FN. För det visar ju sig att det var ett mord. Man tyckte inte om de här fredsförhandlingarna som Hammarskjöld var involverad i, utan man ville ha krig. Och det här visar ju också nu väldigt, väldigt tydligt med NATO-ansökan här. Finland, där har de ryssarna redan börjat att stänga gränserna mot Finland. Det här är väldigt illavarslande. Väldigt illavarslande. Så jag tycker att vi har levt i det här landet fritt och kan resa. Och jag har varit stolt över att vara svensk när jag har rest. Jag har rest väldigt mycket runt i Europa med bil. Och jag har alltid varit stolt över att vara svensk. Men jag vet inte fan om jag vågar sätta på mig flaggan nu. Vi såg hur det var med de här fotbollsmänniskorna nere i Europa nu. Bara för några dagar sedan. Så att nej, det är skit. Alltså, drar man hit skit så får man skit. Eller tar man hit MENA-länderna så får man MENA här uppe. Så är det. Det är min absoluta ståndpunkt. Och det är min ambition att få
till att väcka människor så att vi får en folkopinion mot detta. Och jag menar ju på att de här partierna som sitter där, som är representativa, alltså representativ demokrati, den går att korrumpera. Däremot går inte folkstyre, alltså typ den schweiziska modellen, för det är den jag förordar. Vi måste ändra på styret i Sverige. Så för schweizarna har kvar sin valuta, de har kvar sina företag och de har kvar sitt territorium. Vi har inte kvar vår valuta, vi har inte kvar vårt territorium och vi har inte kvar vårt folk heller. Så att vi måste ha den schweiziska modellen i Sverige. Det ser jag som en framtid och det är det jag kämpar för. Stöd Sverigebilden genom att beställa denna t-shirt för 200 kronor inklusive frakt. Finns i storlekarna medium till XXL. Maila din beställning till sverigebilden@protonmail.com.